Allt som jag ser hänger med. Ska du här vara med? Ja, om du fortsätter prata så blir du med. Thank you.
den gången 2010. Vi har sett typen av politiska krafter kommer in. Drider hela det på språk till deras förslag. Vi är alltså som enda landstiftning. Vi har alltså realiserat. Öppna politiken. Öppna för arv. Vi har inte låtit dem in dem i våra hjärnor. Vi har styrits ideal. Vi ska avslutningsvis prata om frågan och vara inne på det. Den rödgröna oppositionen vi kommer att avgå och du träffar Löfven som statsminister. Sätt ut en sån hand till det är ett rimligt sätt att dra och regera Sverigedemokraterna och regera på en rädd att göra. Om en vecka går svenska. Vad är det för regering som styrar Sverige om du blir statsminister? Man ska för att Sverige får den. Och för mig är det först att säga att före valet så har vi ett enda. Vår uppgift måste vi komma till riksdagen att försöka bli en handlingskraftig regering till. Och stöttgränsen. Det är ju bättre förutsättningar för en stabil regering än att bara komma med ett enda alternativ. Det finns inte bara ett alternativ. Det finns ett förberett regeringsalternativ med fyra partier som har 265 förslag som vi är 100% eniga om. Problemet är på den rödgröna kanten så finns vår manifest med drygt 230 förslag. Det är oense om 92%. Så det är klart att undrar vi, vad blir regeringspolitiken? Men ja, det är klart att vi ska vara inriktade på att Sverige ska kunna regeras. Men det är viktigt att det också landar i vilka förslag man går fram med. Det är svårt för borgerliga partier att ställa upp på era skattehöjningar och utbyggnad av bidragssystem eftersom vi helt enkelt tror på en annan samhällsutveckling som snarare uppmuntrar företag att växa och se till att jobben blir fler. Ja, här ser vi en tydlig skiljelinje. Ni tror på skattesänkningar för det är ju det ni vill fortsätta med egentligen. Fortsatta skattesänkningar. Ja, jag tror på att ta in lite mer skatteintäkter. Det är viktigt det, därför att vi ska kunna ge de här ungdomarna som inte har en gymnasieutbildning, de ska få en gymnasieutbildning. Och så se till att fler kommer i jobb. Och så se till att välfärden fungerar. Så ja, det stämmer. Jag har större skatteintäkter. Det ger mig ett större utrymme. Och det tänker jag se till att prioritera på precis de områdena. Jobb och framförallt ungdomar. Ingen ung ska börja sitt vuxna liv i arbetslöshet. Det är det första som vi kommer att fatta som politiskt beslut. Sen är det skolan. Vi måste rycka upp skolan. Och sen är det välfärden. Se till att säkra välfärden. Det är de prioriteringar som en socialdemokratisk ledning kommer att göra. Fast vi vet om inte med vilka anpassningar till Vänsterpartiet och Miljöpartiet. Det är det som väntar till efter valdagen. Tilliten växer i ett samhälle där man vet vad en regering tänker göra och där de inte överraskar en efter val. Sen vill jag understryka att du tror att man bara höjer skatten så händer ingenting. Det som händer är att företag ger upp. Jobb slås ut. Unga kan inte vara kvar därför att det blir för dyrt att ha dem anställda. Det är därför vi säger att din politik är dålig därför att den slår undan jobb. Bättre som vi då gör. Vi lovar inte allt till alla. Men vi lovar att hålla ordning på svensk ekonomi och med Sverigebygge och fler bostäder så till att vi når 5 miljoner människor i jobb 2020. Du är ansvarig för 8 år, stora skattesänkningar, högre arbetslöshet. Det du kallade för massarbetslöshet när du tillträdde, den är högre nu. Med precis den politiken. Och nu säger du själv att nu kan vi inte fortsätta den politiken. Och då står det där väldigt tom. Nu är det inga nya förslag. Du pratar om 267 förslag. Ett av dem är att barnen ska kunna samla i skolan. Ja, det var ju bara behändigt och kanske fint för många, men det ger ju inte speciellt många jobb. Så det är inte antalet förslag som är de avgörande. Och dessutom så är det så att ditt valmanifest omfattas av kanske 36, 37, 38 procent av Sveriges riksdag. Så du kommer att ha förhandlingar fram till det. Det är så att det är bra att vi landar i valrörelsens viktigaste bok, nämligen Alliansens valmanifest, för något annat finns ju inte. Det finns 50 förslag för jobben. Ni har 15 i ert. Men den stora skillnaden är att ni alltså lägger så mycket ökad beskattning på företagande och jobb som slår undan ungefär 80 000 jobb. Det är därför din ekvation inte går ihop. Vi har många av dessa förslag inriktade just på att jobben ska växa till 20 000 jobb i byggsektorn om vi får fart på bostadsbyggandet, 300 000 nya bostäder till 2020 och också naturligtvis de satsningar vi gör på kollektivtrafik. Det skapar ett modernt, spännande Sverige som är bra för alla. Du lägger inte dit resurser tillräckligt. Det är därför jag har sett till att ha större resurser. Just för att kunna göra de satsningarna. De hyresrätter som måste byggas, de byggs inte av sig själv. De är de svåraste att få på plats. Och det är därför ungdomarna inte kommer ut hemifrån som de gjorde förut. De blir kvar hemma sedan ett rättsligt ett helt år. Låt ungdomarna få en start på sin förut.
Thank you.
Va? Hur sitter du där? Thank you.
jul som går till väskan. Jag liksom tyckte att alla såg att jag var kommit från landet. Tyckte jag. Thank you.
I don't think there is anyone in the world that Laura and Brent would want to cook for more than the six of you. Those are my dad, Sandra, my mum, Anita, and my nonna, Maria. Brilliant. We feel like we know you already. Laura talks so much about you. Heard a lot about you. And Brent? This is my mum, Tanya, this is my dad, Les, and that's my girlfriend, Maddie. Hi. Nonna Marie, you seem to have taught Laura so well. Tell us about Laura as a cook before she came into the competition. Oh, she always been interested in cooking, even when she was a little girl. She used to sit on top of the bench. I want to help you, Nonna. I want to help you, Nonna. So always, word can't describe how proud I am. You're my baby girl. Now, Les, you're Brent's dad. I was, huh? Wrong, you're not off. When you saw Brent the first time cooking, what did you think? I really couldn't believe it, actually. To get this far, it's just freakish, actually. No, he's a good boy, I love him. Tanya? I don't think I have words to describe the proud feeling from a mother to a son. I've been to every grand final that Brent's played in football for many years, since he was a little boy this big. I know the anxiety, I know the feeling of all that, but the wave over me today, I can't even put into words. My heart is bigger than this whole room right now. I'm so proud. Right, this is how it's going to work. You have to create one beautifully delicious, savoury dish that shows your family and us how far you've come. You've got 90 minutes to cook us those six beautiful plates of food. There's another 30 points up for grabs for each of you in this round. Laura Brink, your time starts. Yeah. I don't have a dish in mind, and I need to sort myself out quick smart. I know the lamb's there, and I have to cook it. If I don't cook that, mum, she'll crack it. If you don't want your mum to crack it, you definitely don't want your mum to crack it in round two of the MasterChef finale. I just need to add a few different things.
make me and Dad happy as well. It's definitely hard to impress my family today. They're all such tough critics, so I really need to think about something good and, you know, try and stick to my heritage at the same time, and that's why I'm going something kind of more Sicilian inspired today. And they're just all so fucking tough. I'm scared about this thing, actually. Similar, almost like a family roast, but my new take on it. Traditionally, a Lancashire hot pot is a lamb stew, and it's topped with a beautiful potato galette, and I'm going to try and reinvent that to make it modern. My idea is to cook every component separately, and then assemble it all together at the end. I trim up the lamb, and all the sinew and fat that I've cut off, I'm going to add to the pan with some bacon. That's going to add the meaty flavour into the sauce. I want a really rich, deep, dark sauce, and it has to be perfect. I want that. I know that my family will love this meal. That's all the flavours that they really love. Mum's obsessed with lamb, Maddie loves big, bold flavours in the sauce, and Dad loves mushrooms. Onion. Panzanella. Panzanella is a French salad, so it's not only tomatoes. I'm going to make it today with mushrooms. I should bring my bread.